Ja, nej. Tillbaka hemma igen. Ja, det är lite skrämt kanske. Om det kan ska vara där kanske. Inte. Ja, till och passa till någon one. Jag verkligen ska just du där vara tillbaka till en helt ny video. Här på kanalen idag som ni ser framme på skärmen så ska vi once again reagera på, eller inte once again, jag hade gjort det förut. Men vi ska reagera på TikTok. Så dra på er skämkudden, eller skämtkudden, cringekudden, så ska vi kolla på det. Och dra en like på videon och kommentera en kommentar. Om ni också vill veta varför ni flyttar hem så får ni dra en like på videon. Så vet jag varför liksom ni vill veta helt enkelt. Och nu framöver kommer jag typ nästan gå live varje dag. Jag kommer bara köta sönder, jag kommer bara bomba sönder med saker liksom. Så, nu drar vi igång. Lite cringe moment. När vi kommer också bli gul, så gul markerar. Så dra en like om ni känner dig. Förmodligen kommer komma copyright musik så vi får se. Men hörni, vi drar igång i alla fall, kör vi. Let's go. Alltså jag har aldrig reagerat på så här. TikTok typ. Men det här är bara Fortnite TikToks. Jag har faktiskt en TikTok, det heter Realsite som du vill införa mig där. Så jag vet inte bara, jag vet inte vad jag kommer att förvänta mig här alltså. Det var sjukt. Aj, ear rape. Så jag har faktiskt ingen aning vad jag kommer liksom förvänta mig i den här videon. Det där är sjukt dock. Det där kan man göra för att man tog ju vet du det riftet sen och kan man skjuta. Är det här folk tycker det är roligt att kolla på? Eller, alltså TikTok, jag fattar inte grejen. Okej, vissa grejer är ganska roliga. Oh my god guys, let's check out the new dance. Wait a minute. Men åh. Alla vet att det där är från brorsan. Where's the skin? Where's the skin? Va? Vad är det med det där? Jag fattar det. Kontrollen dör. Jag fattar ingenting alltså. Vad händer? Vad är det som händer? Jag fattar ingenting vad som händer alltså. TikTok är ändring. Jag har lagt upp två videos med TikTok. Alltså vad är det som händer? I'm a scat man. I'm a bird. Jag vet dock att TikTok har blivit jävligt stort då. Det är helt sjukt alltså hur stort de blivit. Åh, det där dansen kommer från. Jag hade ingen aning. Det var sjukt. Ja. Men här igen! Ja. Alltså, vissa wines så fattar jag inte ett skit, alltså. Jag fattar liksom inte grejen, typ. Gör ni det? Jag har ingen aning, alltså. TikTok är bara helt random, alltså. Jag fattar inte ett skit, typ. Man bara... Du. Och den här, min video kommer bli ledd monetized, alltså. Det är över, alltså. Så pray for me, hörni. Pray for me. Det här var så coolt, like.
Han failade. Åh jävlar. All right. Men med det här gameåret, det dog ju ute. Det är ascoolt ju. Han lägger runt med han bara mål liksom. Han bara så runt, han bara så där mål bara. Det säger. Det är liksom inget så här. Jag vet inte. Alltså det är inte roligt, fast det är ändå roligt typ. Nej, heaven brorsan. Åh. Ba-ba-ba. Sådär, det tycker jag är roligt dock. To be continued. Man fattar typ direkt såhär. Åh, oh, vad är det för skin? Det finns vi inte ens. Supreme. Det var coolt då, en manlig sån där. Earrape! Åh, oh, OK! Även ni kan säga, no sheets here. Jag skulle skita ner mig alltså. Han bara back off. Det var lite gubbe där, kolla. Det var sjukt. Ja, jag fattar ingenting. Vad är det här för bana? Jaha, de har gjort om en bana vet du, till en... Ah, det ska jag fan köra och testa. Vad cool. Typ som den här då. Som den här TikToken. Fattar inte grejen alltså. Och så är det bara dansar. I don't get it i alla fall. Men nej, vill ni se mer när jag typ kollar lite TikTok eller ja. Jag kan ju också börja göra TikToks. Dra ett eller annat fet like på den här videon och kommentera någon fick om ni känner för det. Jag vill bort att checka in min musmatta och min X-gamer. Så länkar i beskrivningen med X-gamer dryck. Hörrni, men fall ingen mer snack om det. Ni får det så sjukt bra, så hörs vi och ses vi i nästa video. Ha det bra nu. Hej då!